transitkulturinkubator. Från ett perspektiv så är vi en klassisk inkubator. Alltså en klassisk verksamhet som stöttar nya företag, eller i vårt fall verksamheter. Från det perspektivet så ger vi då rådgivning, kontorsplats och aktiviteter för att man ska kunna utveckla sina verksamheter till ekonomiskt bärkraftiga, men också bärkraftiga på andra sätt. Men det som gör oss helt unika, det är att vi bara tar emot verksamheter som utgår från en konstnärlig kompetens och ett konstnärligt arbete. Så bara konstnärer inom bildkonst, alla formgivningsdiscipliner, konsthantverk, musik, film och scenkonst. Och det vi gör är att vi tittar på hur de kan utveckla sina verksamheter med utgångspunkt från den konstnärliga kompetensen och den det arbetet som man där gör, så att säga, och hur man på så sätt kan utveckla en långsiktigt bärkraftig verksamhet, både ekonomiskt men även konstnärligt. Har du exempel på det? Hur det kan se ut? Ja. Oj, hur det skulle kunna se ut just på själva arbetet, eller någon som har suttit på transit. Ja, transit, när man kommer vidare. Ja, just det. Vi har faktiskt en som har gått en master inredningsdesign här, inredningsarkitektur här. Matilda Lindblom, så henne kan ni prata med direkt. Hon har gjort ett gäng stolar där, för hon har suttit hos oss på transit. Okay. Så det är ett exempel. Hon valde att gå tillbaka och gå en master sen då, för att sen fortsätta med sitt företag. Om vi fortsätter inom liksom möbelformgivningen, så har vi Johan Lindsten till exempel. Just nu hos oss så har vi ett gäng filmare, bland annat Zanja Radami, som sitter där med sina filmer bland annat. Ja, för att bara nämna några. Ja. Okej, tack. Jag har jobbat med en stålstomme där jag har blandat olika material med metall för att få fram olika känslor hos olika personer och hitta tantverk och som möter industrin. Så till exempel den här rottingstolen där jag har jobbat med Lasos, ett samarbete med Lasos korgmakeri, som är en gammal tradition med rotting där man kan väva så att det vill ha en så tät känsla på själva sitsen och en lite öppnare, en liten gammal sån känsla på själva ryggstödet. Och sen är det väldigt skönt att sitta, så jag har jobbat mycket med proportioner, hittat en balans i stolen. Den är stapelbar och den ger väl en liten utomhuskänsla, har jag försökt jobba med material som funkar ute. Det är en stol som jag har jobbat med läder, men de andra är alla funktion utomhus. Lite små sommarstolar kanske. Okej. Okay. Ja.